Oh, härligt! God morgon! Kaffe på trappan. Det är härligt att hänga med dig, Kia, för jag blir lika förvirrad varje gång. Jag bara, nej just det, det är inte lördag, för det är i torsdag när man får hänga med dig. Jag gillar att vända upp och ner på folks liv. Ja, men det är helt sin ordning. Jag uppskattar det också. Så god morgon, Kia darling, och alla ni som God hittar hit. morgon, Det är lite kaffe på trappan en torsdag morgon. Jaha, det är en Så. sån dag idag. Ja. Det Det är är ju det. torsdag Ja. Eller det är väl det. Jo, det är väl torsdag. idag. Jag är helt förvirrad i dagarna. Det är inte så, ja, men det är ju det där. Det är inte så noga. Oftast är det inte så noga. Men det är det alltid ändå. Så, hur är det att vara du en dag som denna? Jo, men det är faktiskt väldigt fint att vara jag en dag som denna. Jag försöker anpassa mig till vintern, den första vintern på, vad blir det, 5 år. Så jag har ju bara haft lite korta stunder utav vinter tidigare. Och nu vart det, ja, värsta vintervintern här. Det är mycket vinter. Ja, vi har också mycket vinter. Men det går väldigt bra. Jag gör njutningsfulla saker som lättar upp tillvaron, som gör att man har någonting att se fram emot. Härligt. Det där vi behöver göra alltid, oavsett om det är vinter eller sommar. Precis. Ja, men det är lite intressant. Idag tänkte vi ju faktiskt att vi skulle prata om det här med, ja, men så, att hitta hem, skala lager och så här, hitta sig själv. Precis. Och vi hann ju prata om det lite grann innan här du och jag. Om det där med hur olika resor ser väldigt olika ut. Du tittar bara på din och min. Och din resa har ju sett väldigt, så här, jag skulle säga, den är inte extrem på det sättet, men den sticker ut, så kan jag säga. Jämfört med kanske de flesta andra. Så har du lust att dela med dig lite grann om din egen resa hem? Jag vet inte var jag ska börja, men det du syftar på är väl säkerligen den fysiska resan. Jag sålde allt, hus och hem, alla materiella ägodelar, tog en ryggsäck med allt jag ägde och en one way ticket till Burma. Och det var ju för ganska precis 3 år sedan. Men då hade jag egentligen varit hemlös, kan man säga. Alltså levt som nomad och inte haft ett hem sen hösten 2017. Men det var liksom egentligen kändes som att det började. Jag hade, ja, mjukstartat lite innan med olika destinationer och så vidare. Men ja, jag hade ingen aning om vad den resan skulle egentligen innebära. Och vad jag tänkte att, oh, wow, nu får jag möjlighet att leva ut min dröm från när jag har varit ung och tonåring. Och att jag skulle hitta hem. Det hade jag inte den blekaste aning om. Och jag säger, herrejösses vilken resa. Och det har varit alltså en resa både i det yttre men framför allt i det inre. Och ja, som vi sa också att du säger att jag vill säga mig själv extrem. Jag tar till de här extrema åtgärderna eller polariteterna till vad folk i normala fall gör. Men det är liksom, jag har alltid varit så ända sedan jag var liten. Och det är mitt sätt. Jag tänker inte ens på hur folk, att folk kan reagera på det eller hur folk kan reagera på det. Men sen märker jag ju att, och herrejösses vad de reagerar på det. Och det är ju inte liksom det jag har i åtanke när jag gör någonting, utan det är min väg helt enkelt. Det är intressant. Det är intressant det där, för jag hör ju det att, ja men okej, du behöver, för det fattar ju jag och det fattar nog alla att det är inte som så att man går ifrån att man har någon koll, man har inte gjort någonting med sig själv och helt plötsligt så drar man ut i världen, utan givetvis så är det den här hitta hem-processen, den håller vi ju på med, tänker jag, hela livet. Men det är intressant, det jag fastnade för var just det här att du behövde, alltså, eller det du gjorde var att släppa ett hus och hem och så drog du dig iväg. För min del var det ju precis tvärtom. För min del var det att jag hittade hit till den här platsen i det här huset. Och där kan jag säga, där började min resa, mer medvetna resa hem till mig och det jag i sanningen är bortanför mina illusioner. Så att det där är ju så himla intressant och så viktigt också, tycker jag, att ha med sig det, hur väldigt olika det kan se ut.
För det såg det ut så att du släppte allt och hade din ryggsäck och drog ut i världen och få se vart jag hamnade någonstans med enkel biljett. Medan jag så här, behövde, vet jag inte, men jag köpte mig, vi köpte oss ett stort hus på landet. Och här skulle jag vara. Mm. I min resa, i min upptäcktsfärd tillbaka hem till mig själv. Och jag tänker att det viktiga är ju just det här med att följa de där impulserna oavsett vad de för oss någonstans. Vi hann ju prata om det lite grann innan, att du får ju en del kommentarer ibland med människor som tycker, och bara, jag känner också att det är där jag ska göra, men, och så finns det ett men till varför man inte har sålt allt och dratt ut i världen. Och då tänker jag att, ja men då är det inte din väg. Har du inte gjort det så har du inte gjort det. Min väg behöver inte vara din väg. Min väg är en väg och den är rätt för mig, men det betyder inte att den är rätt för någon annan. Sen så kan ju det ge inspiration till andra till att hitta sin väg i det hela. För ibland kan det vara svårt att veta vad är min väg. Jag säger bara, nej men det som är lätt och ger lätt och rätt för dig, det är det som ger energi och det som liksom sker. Har inte du de förutsättningarna att sälja allt och ge dig ut med en väska, ryggsäck i världen, så då är det ju inte det som är din väg, för då skulle du ha haft de förutsättningarna. Och som för dig liksom, att du har ett hus, du köpte ett hus och hamnade där. Du kanske inte har möjlighet att ha de pengarna och köpa det huset heller. Nej, men då är inte det heller rätt väg. Även om man intellektuellt skulle vilja att det var ens väg. Mm. För att det är lätt att kopiera någon annan. För då har någon annan gått före. Och det är lite skrämmande att bana väg och göra någonting helt själv. Så liksom gå iväg på min väg. Då är jag ju, det är bara min väg. Då är man helt plötsligt ensam. Om man ska hitta sin väg. Det är ju lättare att kopiera någon annan. Så himla viktigt det du sa där, kände jag. Just det där att vi, de flesta av oss vill ju ändå ha ett tryggt liv. Alltså vi vill det. Och då är det skönt. Det är lite som när man är liten. Så, mamma visar vad som är okej och vad man får. Och så går man lite efter. Och det känns skönt i det. Men det är ju också det där med att, alltså nu är det där hitta hem är ju lite diffust så, och för mig är just det där att hitta hem är ju att hitta till mig, till min hjärta, till min själ, det som är jag bortanför de här inlärda föreställningarna om vem jag är, vad jag kan och hur livet funkar. Och eftersom jag, även om vi är lika så är vi ju också unika, så behöver ju min väg hem till mig, till mitt unika själv, vara min unika väg. Sen så ser det kanske likadant ut som någon annans en bit. Eller kanske en lång bit också. Det är ju olika såklart. Men trots allt så är det ju viktigt att jag känner efter så. Var ska jag sätta ner foten för att faktiskt gå till mig själv och inte följa någon annan. Hela systemet och allting som är ju liksom att då ska vi ju vara lika. Uppfostran, uppväxten, vi präglas ju till att vi ska vara lika. Alla ska ha samma förutsättningar eller samma rättigheter, men man tänker inte på att förutsättningarna är olika, utan man platsas in i en box att man ska klara det här och det här och det här för att uppnå de här målen. Så att vi är inte vana vid att gå vår unika väg. Vi är vana vid att följa normen. Och vara som alla andra. Mm. Och det är skrämmande för många att, och även för mig har det varit det i omgångar. Jag hade varit jätterädd när jag stod på Arlanda med en väska och bara tänkte, vad har jag gjort egentligen? Vad är det jag håller på med? Jag är helt galen. Och så skrattar jag och säger bara, ja, nu åker vi. Men liksom det är inte alla som är ämnade för att göra så heller. Utan man kan hitta hem även om man är inom ramarna för vad som anses vara normalt. Man kan vara unik i det normala. Mm. Så jätteviktigt. Och det där är ju också en sån här grej. Som jag upplever i många möten med andra människor. Att det där med att
göra det tydligt. Ja, men vem är jag? Vad är min mission här? Vad är jag på, här för att göra i det här livet? Vad vill min själ? Och gör det. Så vill vi ju gärna ha det till att det ska vara så där unikt och stort och livsomvälvande. Och man ska stå på en scen eller man ska tjäna massa pengar eller man ska skriva böcker eller man ska... Och grejen är ju att det är ju inte sant. De flesta människorna är här för att göra jädrigt normala saker. Alltså så. Och det får vi ju vara tacksamma över. Det har ju pratat om. Vi är tacksamma över att det finns folk som är här för att jobba som förskollärare och köra sopor och våra revisorer och sånt där som inte jag är intresserad av. Mm. Det är ju jättebra. Ja, jag säger, du fyller år idag, Katja. Ja, jag gör det. Men inte så noga. Tack alla ni som ska. Jag ser också alla grattiskommentarer. Ja, tack så jättemycket till alla. Hallå, det är någonting jag har missat här. Ja, men det är rappelerat. Ja. Tack så mycket. Tack för att du tar dig tid att spendera din morgon med mig. Men självklart. Jag gör ju sånt som känns bra. Det känns bra att hänga här med er. Så är det. Ja. Just det där med... Det där är också en sån här sak som det är så lätt att vi snurrar bort oss i. För som vi var inne på innan, att det som sticker ut är ju de som är... utanför normen. De som till exempel då som dig som säljer allt och drar iväg i ryggsäck. Eller vars mission ser ut som att man ska vara Moder Teresa eller någonting annat. Som någonstans alla vet vem det är. Liksom. Och det är ju inte sant. Det är ju inte det. Utan de flesta av oss har en ganska så lugn och sansad väg att gå. Lugn och sansat uttryckt. Lugnt och sansat mission. I livet. Mm. Jag har ju behövt, jag kan inte säga att jag kommer att fortsätta vara så extrem framöver. Men troligtvis. Men för mig har ju det varit ett måste för att mitt unika jag ska kunna få uttryck och hitta mig själv. För att jag har ju då också haft ett så gigantiskt stort kontrollbehov. Och för mig har det varit då nödvändigt att gå till de här ytterligheterna för att totalt plöja, mala sönder mitt kontrollbehov bit för bit. Så för mig har det varit vägen, men andra har mycket lättare att släppa efter på sitt kontrollbehov inom vissa områden. Och för mig var det nödvändigt att släppa taget om allt det materiella för att inte vara attached och sitta fast i känslomässig attachment till det materiella. För det är så lätt att man gör det. Att åh, den här har jag fått utav farmor. Eller åh, det här är ett minne från då och då. Och jag har bara bestämt mig att jag vill inte leva i det förflutna. Jag vill leva och inte i framtiden heller. Utan det första folk frågade när jag sålde allt och gav mig iväg var. Men tänk om du vill bo någonstans igen då. Då måste du köpa nya grejer. Ja. Liksom, ja, det är väl inte svårare än så liksom. För mig är det inte det att jaha, ja, då gör jag det då. Tänk om du ångrar dig. Ja, då kan jag ändra mig. Visst är det bra. Men det där är lite, ja, för det där är intressant. För jag kan ju vara så här, så att jag kan ju mer reagera på att folk köper nya grejer när de har gamla. Det kan jag tycka så här, bara, men vad är det för fel på soffan du har eller bordet? Vad ska vi köpa ett nytt? Har det gått sönder? Liksom. För sån är jag. Ja. För mig är det inte viktigt. Jag har det, men det är inte viktigt. Så att den reagerar jag mer på att man gör på det sättet. Och precis som du säger, vi kan alltid ändra oss. Testa liksom och se. Nej, det här kändes inte så jävla skojsigt. Nej, men skit i det då. Jag är en sämre människa för att jag ändrar mig. Jag tror många, även jag i perioder har suttit fast i det här att har jag sagt någonting då är det det som gäller. Men också i processen att hitta hem och lära känna sig själv, att hitta sig själv. För mig är då vägen hem, det handlar ju också att hitta hem. Jag har ju egentligen, eller hitta sig själv, men jag har känt mig hemma där jag har sovit för natten. Och då har ju jag bara bott på hotellrum eller vandrarhem eller hyrt ett hus eller vad det nu har varit i perioder. Men jag har känt mig hemma och skapat ett hem vart jag än har varit i världen. Men jag har fortfarande skillnaden där som också hitta hem. Det som jag gjort nu är jag bosatt i Sverige igen sedan 10 månader tillbaka. Och jag har byggt upp ett nytt hem. Jag har köpt nya möbler.
Jag har köpt nya materiella ägodelar. Jag har köpt en bil. Jag har utgifter, vilket jag inte hade när jag reste. Och liksom så att nu är jag normal igen. Men jag känner att jag har ett lugn inom mig. För att nu är jag här med hela mig. Jag visste inte innan att inte hela jag var med. Men nu med facit i hand kan jag se att jag har plockat hem delar av mig själv under resans gång. Och det jag kan se känna att skillnaden är att jag är hela här nu. Det är ett mer flöde i det i mitt liv, i det som händer. I liksom, förut, jag är också terapeut och ger olika behandlingar, alternativ medicinsk terapeut. Och förut har jag haft liksom så här, det är flöde, dött, flöde, dött, flöde, dött, flöde, dött. Nu är det liksom bara flöde, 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 flöde. Och det är för mig ett tecken på att också att jag har valt det här med hela mig. Mm. Förut ville alltid en del av mig sträva. Jag hade en strävan inom mig. Att jag ville vidare, att jag ville bort, jag ville till nästa. Liksom om det var nästa resemål, nästa destination eller nästa upplevelse. Eller nästa helg eller nästa möte eller vad det var. Jag var inte här och nu på samma sätt som jag är. Utan jag hade alltid en strävan. Och det vart mycket också under resan att bara att strävan för att nästa upplevelse, nästa plats och så vidare. Liksom nästa land, nästa, ja, whatever, tempel eller vad det nu var jag var för stunden. Och jag har inte den strävan längre. Jag har inte den det drivet inom mig, vilket jag ser att ja, men den strävan har ju varit en vägvisare, kompassen till att hitta delar utav mig själv. Och hitta de delarna utav mig själv har jag egentligen gjort i mötet med andra. Eller genom att titta mig på mig själv. Om man säger att omgivningen är en spegel till mig själv. Alla jag möter, men även omgivningen som jag möter. Alltså naturen och de upplevelser jag har utan att det kanske är en person involverad i det. Men vad väcker det i mig? Och lyfta upp de delarna som det väcker i mig och se dem, bejaka dem och omfamna dem och integrera dem i mig. Det är det som för mig är vägen hem för mig som jag kan se nu i efterhand. Fast, och jag har gjort den här processen utan att ens förstå vad det är jag har gjort. Mm. Och, alltså det där upplever jag att det nog ganska ofta är så. Att man inte själv fattar vad det är man håller på med. Man bara gör något. Och sen efteråt kan man liksom se, när man tittar tillbaka ur ett annat perspektiv. Att, aha, det var det här som hände. Det var därför jag skulle dit eller dit. Och det var därför jag skulle göra det där eller det där. Och jag upplever det som, och jag tänker att det är det jag hörde säga också. Att när vi gör saker så där villkorslösa. Jag gör det nu för att jag behöver göra det. Jag funderar inte på vad det ska ge mig sen. Där upplever jag att det blir en mycket kraftfullare transformation. Mm. Än om jag någonstans är i att det jag gör nu är det här. Och då blir utfallet detta. För vi vet aldrig det. Utan att om vi bara kan liksom andas och vara i det som är. Och följa liksom känslan av att. Okej, nu fattade jag det här, nu släpper jag det här, nu går jag åt höger, nu går jag åt vänster, hur den ser ut. Så har vi tillåtande space och space tillåter transformationen. Utan att jag med den här försöker rikta den åt det ena eller det andra hållet. För den här lilla hjärnan vet ju sällan, som vi sa, vet ju sällan vad vi håller på med. Eller ens när vi försöker hitta en riktning, då har vi ju en strävan. Ja, precis, precis. Mm. Och det som jag ser mycket nu och har sett under flera år, det är ju det här att det är så många som säger det är så viktigt att ha målsättningar, det är så viktigt att bygga upp en plan, det är så viktigt att ha en strategi att gå efter. Ja, i vissa fall kanske det är det, men då har man ändå en strävan på någonting. Man kan nå det där målet ändå utan att ha, men alla kan inte det, och det är, jag har också haft sådana där planer i vissa perioder i livet, men det har heller inte riktigt passat mig, så att jag har känt att nej, men det här funkar inte, det är inte min väg. Sen betyder det inte att det inte funkar för någon annan, för det kanske
är absolut rätt. Men det gäller ju att hitta sin unika väg. Att plocka axfrön ifrån alla andra som man ser inspirerar en. Och hitta sin väg utav den. Mm. Och skapa sin egen sanning. Skapa det som är rätt för just mig. Mm. Och utan att det ska vara beroende på någon annan. Och där kan vi också då tillåta de här stora transformationerna att ske. När vi inte har någon strävan. För tittar vi tillbaka på vårt liv också. När vi har gjort saker bara utan någon som helst förväntan på resultatet. Det är oftast där som vi kan se tillbaka. Liksom när vi tittar i backspegeln. Som de stora förändringarna i vårt liv har skett. Absolut, ja, men det håller jag med om. Det där när man utan förväntning bara går in i någonting. Och sen bara, ja men det kändes bra rätt nu. Och sen var det inte mer med det. Så att jag håller absolut med dig om det där. Men det är ju också det där med att någonstans... Jag kommer ihåg, jag känner så här. Jag kommer ihåg alla gånger jag hörde människor prata om såna här saker. Hitta hem och vara sann och vara i hjärtat och lyssna på själen. Och jag trodde att jag hade fattat, alltså jag trodde jag fattade. Men jag insåg att jag hade inte fattat mycket förrän den dagen jag verkligen kunde känna vad det var de menade. Mm. När jag kände liksom att, aha, det är så här jag känns. Här var jag. Precis, där ja. Och då är man, när man hittar sig. Då är man sig med alla sidor. De dåliga. De disgusting. Alltså liksom med, och de ljusa. De mörka. När du känner att du är. Där är jag. Och det är ju all inclusive. Det är mycket av den andliga och spirituella vägen. Ser jag också som att. Då försöker vi göra vad jag säger. Många säger att det är en spiritual bypass. Men jag vill kalla det för en human bypass. För vi försöker att göra en bypass. Förbi våra mänskliga aspekter. Att i strävan på upplysning. I strävan på att bli uppvaknad. Och alltihopa det här. Så glömmer vi bort den mänskliga aspekten av oss. Att den är helt plötsligt inte tillåten. Att egot ska bort. Egot är någonting hemskt och fult. Bort med det. Döda egot. Och liksom att. Nej, bara ljus och kärlek. Det får inte finnas någon mörker. Utan. Mörkret, det stoppar vi i bakgrunden där någonstans. Det, liksom, det tittar vi inte ens på. Men det är ju genom mörkret som vi finner oss själva. Det är där vi har alla nycklarna till vem vi är. För vi kan inte stå i vårt fulla, vår kraft och ljus om vi inte kan stå i vårt mörker. Nej. För det är ju polariteter och vi måste ha båda två för att kunna också hitta hem. Mm. Och det betyder inte att jag behöver leva ut alla mina sidor. Men jag behöver se och acceptera alla mina sidor. Och sen kan jag välja att ibland så faktiskt den här bitchen inom mig. Ibland kanske hon är väldigt bra att ha. Mm. Och då kan jag välja att göra ett medvetet val att plocka fram henne. Och använda bitchen i en specifik situation. När det är absolut... När det både gynnar mig och andra att ha bitchen framme. Men sen så hon fortfarande en del av mig. Så att alla egenskaper vi har, det är som en verktygslåda. Mm. Alla sidor av oss själva. Men när vi försöker då, i strävan då på upplysning. Så nej men då blir det helt plötsligt någonting fult. Mm. Men det är också en del i processen. Absolut. Och jag, alltså min upplevelse är ju också att ju mer jag är mig, alltså precis som du säger, i allt, alla färger, alla former utav mig, desto lättare är det ju även de gångerna det är ett sånt meltdown-läge eller jag är jättearg. Därför att i det här att jag bejakar hela mig så tillåter jag ju också hela mig att uttrycka mig och då har jag ju insett det att ja, men det blir inte så stor grej av det. Alltså så här, om jag innan kunde liksom gå och gnaga på en grej en längre stund, så är det nu så här, 20 sekunder, wow, färdigt. Men sen betyder det inte heller att bara för att om man blir arg, man ska inte misstolka det heller med att man kan
använda det att ja, men jag ska bejaka hela mig till att projicera sina mörka sidor ut på andra. Att, som att skylla på att man har någon diagnos eller att man har någonting, att därför beter jag mig så här. Nej, det har inte med det att göra. Det kanske är en förklaring till varför vissa sidor är starkare hos dig än andra sidor. Men det är inte en ursäkt att du ska bete dig hur som helst. Utan där måste du handlar det om att ta ett ansvar för det. Och om jag blir arg, varför blir jag arg? Är det för att jag blir triggad utav någonting som du säger, som triggar någonting inom mig så att jag reagerar med ilska? Det är det handlar om också, att titta på sina skuggsidor och göra ett så kallat skuggarbete och hämta hem sig själv. Att inte bara reagera och agera, utan varför reagerar jag så här? Om jag blir arg på dig, för om du tutar på mig för att jag sitter i andra tankar vid ett rödlyse och jag blir arg på det. Det har ju ingenting med dig att göra. Men jag projicerar ju det på dig för att det är enklast. Den där jävla Katja, vad fan ska hon tuta för? Kan hon inte hålla käften? Jag sitter här och filosoferar. Hon har ingenting med det här att göra. Jävla idiot. Det har ju ingenting med det att göra. Det är någonting inom mig. Varför triggar det mig? Att lyfta upp det och titta på det. Varför man får den reaktionen man får. Och ta ansvar för att och se liksom att aha, okej, men det var det här. Det ligger bakom att ja, men som barn så var jag utsatt för det här eller det här eller det här. Vilket har bara byggt på ilskan. För vi går ju oftast och bara bygger på olika känslor till stånd och bara spyr ut dem liksom. Istället för att titta på vad är egentligen grundorsaken. För att jag vet ju att om någon blir arg på mig eller om någon reagerar på mig eller någonting jag säger eller någonting jag gör, så har det ingenting med mig som person att göra. Utan det är någonting inom de andra människorna eller inom mig själv, om jag får en sån reaktion som triggar någonting inom mig. Och jag tror inte att vi kan hitta hem heller förrän vi också ser alla de, vad bottnar de här triggerserna i. Det finns ju en anledning till att vi blir triggade. Och ofta så handlar det om barndomsår. Och kan vi se och bejaka dem, redan där har ju en läkning skett. När vi får en förståelse för saker och ting. Man behöver inte göra någonting speciellt för att det ska ske en läkning, för healing. Utan bara medvetenheten startar en healing automatiskt. Mm. Mm. Absolut. Och det är ju så himla fint. Alltså när man kan förstå det. Att det inte behöver vara så himla svårt. Att dök upp det här som man brukar säga. Det här att ja, men det, prata om saken, för det är lättare när vi pratar om saken. Och det som egentligen händer när vi pratar om en sak är ju att vi släpper ut mörkret i ljuset. Det blir liksom synligt för oss och då kan det transformeras. Och det är precis det du beskriver så himla fint. Alltså just det här med att jag blir medveten om att jag gick igång här nu. Ja, men det är någonting hos mig. Vad vill det här säga med hos mig? Och låta det få lov att komma fram och igenom. Jag behöver liksom egentligen inte, behöver inte processa så himla mycket. Men det var så jävla svårt och tungt och jobbigt och ta tid. Utan vara i tillåtande. Jag kan skratta åt mig själv. Alltså det gör jag nog varje gång. De gångerna jag nu för tiden får så här, något som ska processas. För då är jag ju känslig, samtidigt som jag pratar högt för mig själv. Så, ja, och nu händer det här och då blir det här. Och så tårarna rinner. Och så kör jag det samt. Och så är färdigt. Så har det gjort. Och så behöver jag inte sätta mig och skriva. Jag behöver inte göra någonting. Utan det är bara, och så gör ju jag. Så som sagt, återigen, vi får hitta våra egna vägar. Mm. Men absolut, det är ju det där med att varje människa får ansvara för sitt skav. Om jag blir störd, nu hamnar jag i din bild där. Så om jag blir störd på dig för att du står kvar vid grönlyset och tutar på dig, så är det ju mitt. Den ansvarar jag för. Och om du reagerar när jag tutar på dig, så ansvarar du för den. Och om vi bara gör det, så är ju allt ett icke-problem. Så är det. Och absolut, jag upplever ju det som så här att vi, det här med att hitta hem. Alltså vi är ju hemma när vi föds. Så har vi kontakt med våran själ och vi vet vad vi är. Och så här, sen så växer vi upp och så lär vi oss saker om oss själva och om livet. Hur det funkar och vilka vi är och vad vi kan och inte och kan. Som inte alltid är i alignment med det som egentligen är sant. Med våran själ. Vårt självuttryck.
Och det där med att hitta hem handlar ju för mig i alla fall om att bli medveten om de där begränsande inlärda föreställningarna som jag har om mig själv, om livet. Så att jag kan skifta dem, släppa dem. Se, vill jag ha det? Är det den här sortens människa? Vill jag vara sån här eller inte? Måste jag ha en Volvo, 2,5 barn och en hund och en partner för att vara svensk liksom? Mm. Eller kan jag vara någonting annat också samtidigt vara svensk ändå eller vara en medborgare? Med det här normala och mellanmjölkens land i Sverige. Ja, vi är alla unika och vad är det för någonting vi präglas med? Vad är det för någonting vi växer upp med? Jo, att vi måste gå i skolan för att jobba. Jag har flera exempel i min närvaro på att det behövs absolut inte gå i skolan för att kunna jobba och få ett jobb och tjäna pengar och försörja sig. Det är två skilda saker. Men vi tror ju att vi behöver det, för det är så vi blir lärda. Men att skala av de illusionerna, de sanningarna, de paradigmerna, att det ska vara på det här sättet eller det ska vara på det här sättet. Nej, men det är oftast alla sanningar egentligen begränsningar. Oavsett vilken sanning det är man väljer att ha. Även om jag väljer att jag har ingen sanning, så är även det en begränsning. Så jag tror inte, och det är också begränsat det jag kommer säga nu. Jag tror inte att vi någonsin kommer att komma ifrån begränsningar i den här fysiska formen. Nej, alltså det hjärnan funkar ju så. Alltså hjärnan den stoppar in saker i fack. Den vill ha liksom, den vill katalogisera, för det är så hjärnan funkar. Ingen begränsning, det är så det är. Hjärnan funkar då. Så när jag lever livet ur hjärnan, då vill jag stoppa in saker i fack. Då blir det viktigt. Mm. Det är lite så här, det som dök upp i mitt huvud nu var när du pratade om mellanmjölkens land, var det här med, sexualitet. Det är så himla intressant det där. Om man backar, jag som är dryga 50 här nu. Och när jag växte upp så då var folk så här heterosexuella eller var de bisexuella eller homosexuella, förlåt. Mm. Så var det. Heterosexuell eller homosexuell. That's it. Fanns inget annat. Det var det som var. Sen dök det upp så kunde man vara bisexuell också. Ja, men okej, då var det något nytt. Det var lite så här, då kör vi allt som råkar dyka upp. Och säger inte så, men det spelar ingen roll. Sen var det någon som inte kunde identifiera sig med det. Och då skulle det bli någonting annat. Och nu vet jag kan inte ens alla sorter. Det är så många sorter. Ja, och vi har till och med gått så långt så att folk inte ens vet vilket kön de har. Och jag har all respekt åt människor som tycker att det är viktigt att känna att jag inte har något kön, eller som tycker att det är viktigt att ha en etikett på sin egen sexualitet. För mig är det helt jävla oviktigt. Det är totalt oväsentligt. Men här uppe blir det viktigt. Och för mig är det där så väldigt symboliskt för hur hjärnan funkar. Hur vi så gärna vill vara, vi vill vara oss själva. Men vi kan inte identifiera oss med det som är. Och då behöver jag hitta en ny etikett för mig. Mm. Som jag kan inordna mig under. Och så ser jag inte att när jag sätter mig själv under den här etiketten, då stoppar jag in mig i det här facket. Ja, och det här facket är alltid för litet. Allting är begränsande. Om du är vegetarian eller om du är vegan eller vad som helst. Det är olika paradigm och fack som är liksom, allting är begränsningar. Och jag mötte ett par, jag tror, vet inte om de var från Nya Zeeland, på min resa i Vietnam. Då var jag ute på en sån här grottexpedition. Så vi var ett gäng som var ute och på en expedition i den tredje största grottan i världen i Vietnam, som har blivit upptäckt än idag. Och vi skulle sova där och grejer. Så vi var där i 2 dygn och utforskade den här grottan och sov där och grejer. Och då pratades det mycket om vad man äter och så vidare, för att ja, det var ett speciellt mat som skulle tillagas åt vissa och sådär. Så var det en tjej där, hon bara, I'm a flexitarian. Mm. Det där, jävla bra, flexitarian. Ja, så jag kallar mig själv för flexitarian inom alla områden. Mm. Då är jag så obegränsad som jag kan bli i min medvetenhet just nu. Så när det gäller vad jag äter, jag är flexitarian. Ibland är jag vegan, ibland är jag vegetarian. Men ibland äter jag kött också. Jag har olika perioder och det är liksom, ja men jag är flexitarian. Om man tittar på liksom, ja men alla om, vad gör jag som yrke? Ja men jag är flexitarian. Underbart, ja. Eller hur? Jag tyckte det var ett riktigt bra uttryck. Mm. Så det är någonting jag bär med mig och har hjälpt mig att hitta hem. Att jag är flexitarian.
Men det kan jag tro. Men för mig är det viktigt just det där med att vara medveten om vilka föreställningar kommer ifrån hjärnan och vilka Ja. föreställningar kommer faktiskt ifrån hjärtat. Alltså vad som är sant och vad som är illusionen, vad som verkligen är jag och vad som går att ändra på. Jag tänker att det är ju det där som är just det där med att hitta hem, hitta till sin egen kärna, sitt eget uttryck, till sin egen form. Men också vara medveten om att även när jag hittar det så är ju det också föränderligt. För vi är hela tiden i den här expansionen. Så det händer ju hela tiden någonting, hela tiden en ny färg i sig själv som någonstans vill bejaka. Och jag upplever precis detsamma som dig. Ja, men nu är jag i en sån här period och nu är jag inne i en sån här period. Och så Ja, är men precis. det olika från gång till annan så. Vad som känns rätt i den där stunden. Och jag upplever att det blir resultatet av att vi är sanna mot oss själva. Ja, För då men eller är det så att ena dagen behöver jag käka, nu käkar jag förvisso inte kött speciellt ofta, men då behöver jag kanske käka oxfilé. Ja, men Och precis. sen så behöver min kropp och jag äta bara grönt eller bara dricka eller vad det nu är för någonting. Och samma tänker jag i relation till allt annat. Ibland behöver jag jobba mycket för det känns rätt för mig. Och ibland så behöver jag ligga på soffan mycket för det är det jag behöver då. Och ibland så vill jag ha sex med den och ibland vill jag alltså kanske. Men alltså så vad det än är för någonting så. Att vi mer behöver känna in. Ja, men vad behöver jag just nu? Vad vill uttrycka sig just nu? Och skita i hur det ville uttrycka sig igår. Och där kan det ju vara en utmaning just alltså i det här med till exempel vad jobbar man med? Därför att där upplever jag är väl kanske den grejen som fortfarande är väldigt fyrkantig. Alltså vi behöver veta vad vi gör och så ska vi helst då marknadsföra det eller så är vi anställda och så håller vi oss till det. Men alltså det är väldigt så här likriktigt. Och det är fortfarande mycket det här med att inte, vi kan liksom inte hoppa runt för folk behöver veta vad de kan ha det till. Ja, precis. Välj en grej. Och jag tror ju inte att det är sant heller, utan jag tror absolut att vi kan göra en sak ena dagen och en annan sak andra dagen, även när det kommer till det. För min upplevelse och erfarenhet är att ju mer jag bejakar mig och tillåter mig att uttrycka mig, det som i sanningen är jag, desto större lätthet så kommer ju också saker till mig. Det kommer ur mig, men det kommer också till mig. För universum vill ha ett flöde. Vill alltid råda balans. Och det vill alltid vara ett flöde. Så när jag ger med lätthet så får jag ju med lätthet också. Och det är så himla fint. Det är så, jag har en sak som jag tänkte på igår senast och som jag har tänkt på många gånger. Det är det här, alltså vägen att hitta hem också, att skala av illusionen av sig själv. Det handlar ju också om att vara autentisk, vara äkta och vara sann. Och ett annat ord för det är också att vara naken. Många, alltså det här, för jag reagerar på senast igår just det här med fysiska nakenheten. Att människor har ofta svårt för det, eller ser det som någonting, det triggar människor, den fysiska nakenheten, på olika sätt. Och där är det, vi är rädda för att vara nakna. Och den fysiska nakenheten speglar sig ju i den nakenheten att vara, vem är jag? Om vi till och med tar bort den fysiska kroppen för att hitta hem, hitta sin själ, hitta sin sanna essens. Vem är jag naken utan alla lager? Och då kan vi ju vad ska man säga, koppla ihop det med den fysiska nakenheten. Och därigenom att vi blir triggade eller på något sätt liksom reagerar på den fysiska nakenheten. Jag la ut en video igår när jag badade naken i en isvak igår. Men då är det, jag visar mig inte naken, men jag är ändå liksom naken där. Och det är intressant att se de reaktioner som kommer och alltså vad det väcker i olika människor. Och liksom att, ja, hur man också kan, du var inne på sexualitet tidigare, hur man kan då koppla ihop nakenheten med sexualitet, fast det är två skilda saker. Men för mig också handlar det om att det här med att jag vågar vara naken
inför mig själv och inför andra, nakenheten, eller alltså det kanske är lätt att vara fysiskt naken, men att också liksom skala av sig alla lager och visa sig naken, att vem är jag innerst inne, bortanför den fysiska nakenheten, om vi skalar naket ännu mer, att vara sann och autentisk mot sig själv framför allt, men även mot andra. Om någon ger mig kritik, ja, men det ligger kanske någonting i det. Och jag behöver inte slå ifrån mig det, utan jag kan ta till mig det och låta det växa inom mig och se om det stämmer, om det kanske faktiskt ligger någonting i det, eller om det bara är en projicering ifrån den andra. Det är ju någonting som jag liksom kan sitta med. Och vara öppen och sann och autentisk. Det är där vi är hemma. När vi skalar av alla de lagren av illusionen av vem vi är. Och vi, som du säger, sätta in oss i fack också. Ett sexuellt fack, ett relationsfack, ett yrkesmässigt fack. Vad jag äter, fack och ja. Alla olika fack. Ja, men precis. Och vi gör, som sagt, vi gör det hela tiden. Men det som är så fint är ju att när vi vågar skala lite grann, eller mycket grann, så upptäcker vi ju alltid det att rädslan inför att vara naken, autentisk, gör mer ont, är mer svår för oss än att faktiskt vara det. Ja, det är rädslan som är den värsta. Precis, det är den som är, och den där rädslan, obehagskänslan vi har inför det här, vad det nu är vi ska göra för någonting, vill ju egentligen bara tala om för oss att jag tror på något som inte är sant. Jag tror att det är farligt att vara autentisk. Jag tror att jag inte kommer vara älskad om jag är mig själv. Jag tror att folk inte kommer tycka om mig ifall jag gör ditten eller datten eller vad det är för någonting. Och det är ju inte sant. Så att det är ju alltid den här rädslan inför. Så att när man bara aldrig så lite vågar liksom skala ett lager, steppa ut lite grann, så ta lite mer plats, skratta lite högre, säga lite mer från hjärtat, göra så, bort sig lite mer, ja, men precis, jussa lite, för fan, hur svårt ska det vara liksom? Då upptäcker vi ju det att det är ju inte så farligt. Den är delad i två, så det, på ena bilden ser någon som sitter så här, ingen bryr sig, och som är ledsen då, och på den andra bilden bara, ja, ingen bryr sig. Precis. Det är alltid frågan om perspektiv, liksom, att vem bryr sig? Och om någon annan bryr sig, jaha, och? Ja, precis. Ska jag låta det påverka mig? Det är deras sår som triggas. Om vi kan se det också, låta andra människor vara där de är i sina processer, att inte ta det personligt och inte gå igång på det, utan men du sitter fast i det såret liksom. Ja, men det har ju ingenting med dig att göra. Så vad spelar det för roll vad de har för åsikter? Folk kommer alltid ha åsikter. Visst är det så. Och det är så lätt att fastna i så. Nu fick jag liksom upp så här, men mamma, hon, anknytningsteorin, så här, min mamma, hon såg mig inte när jag var liten och jag hörde aldrig att jag var älskad. Och nu är jag 57 år gammal och jag lider av det fortfarande. Ja, men vad fan, släpp det. Vad fan är problemet? Precis. Om du vet att du ser det liksom, ja, men precis, ta ansvar för den medvetenheten. Precis, ja, men det är ju så. Skyll inte på den för att olika anledningar. Nej, men alltså vi är ju generellt sett är ju människor, vi är väldigt duktiga på att argumentera för våra egna begränsningar. Vi är jätteduktiga på att hitta förklaringar till varför jag fortfarande ska stå här med alla skydd uppe liksom, och inte alls vara autentisk och vara i mina rädslor och bejaka dem så det står härliga till. Vi är superduktiga på det. Nakenhet åt världen, och då menar jag inte bara den fysiska nakenheten, men om jag behöver gå igenom den fysiska nakenheten, so be it. Precis. Det är liksom mer visa autentiskt, var naken, sann och sårbar. Men det är ju ofta det vi vågar, inte vara sårbara heller, för vi växer upp med att vi ska klara oss själva, vi ska vara så starka och självständiga och så, att vi ska inte vara sårbara. Men en sårbarhet är ju när man släpper illusionen av rädslan för vad som finns där bakom, så är faktiskt sårbarheten en av de största
styrkorna vi har. Och det som är så fint är ju också att när jag slutar att vara rädd för att bli sårad, så är det ingen som sårar mig. Eller hur? Så att det liksom, det upphör i och med att jag släpper rädslan för det. Och det är också så här, man bara, wow, like magic. Därför att, mm, som du sa, det spelar that ju ingen roll. Magic. Ja, det är samma mapp. Ja, men det är rädslan för rädslan som är det liksom problemet. Det, för när vi släpper rädslan och går bortanför rädslan, då handlar det ju också om att då kan kroppen slappna av och få en gigantisk expansion som leder till en transformation. Som ger oss pepp på vägen att vi vågar ta nästa steg och nästa steg och nästa steg. Men det handlar ju om att vi behöver ta ansvar för att just möta de rädslorna. Och så länge vi inte tar eget ansvar för det, så sitter vi fast i illusionen av livet. Precis. Verkligen. Alltså mer det här med att jag gör som jag vill. Ja, men varför det? För att jag kan. Och för att jag vill. Att jag bara, det behöver inte vara så. Tänk om. Ja, tänk om. Men ja, tänk om det blir så här istället. Mm. Det är också så intressant nu att se i just med den tiden som är. Hur mycket rädsla det väcker inom människor. Jag har full respekt för det. Men det som är med det globala läget. Och om jag säger från min personliga upplevelse, det jag upplever i min verklighet, så ser jag inga negativa aspekter utav det globala läget överhuvudtaget. Tappar jag in på att jag ska lyssna på nyheter och lyssna på radio, läsa tidningar och så vidare och lyssna på andra och gå in i det kollektiva, då finns det jättemycket där. Men i min egna unika upplevelse så har jag inga negativa upplevelser av det globala läget. Och det är mitt val att vara så. Jag väljer att inte gå in i andras och i det kollektiva i det här. Jag trivs jättebra i min bubbla. Och om folk tycker att jag inte tar ansvar för det, så får det stå för dem. Jag tar ansvar för mig. Och det är ju det enda vi behöver göra. Alltså det är det enda vi har att göra. Att du tar ansvar för dig och gör det du kan göra i just den här stunden. Så att du mår så bra som du bara kan. Precis. That's it. Varför mer? Det finns liksom inte mer. Om alla bara hade gjort det. Ja. Då hade världen varit en fin plats. Super. Den är en fin plats. I min upplevelse är den en fantastisk plats. Vart jag har rest i världen så är världen en fantastisk, magisk ett paradis. Ja, jag håller med. Jag håller med dig. Alla håller ju inte med om det. Men nu har alla hållit med. Alla har hållit med oss då. Ja. Underbart. Ja, verkligen. Ja. Så fint. Jag känner så här, vad bra avslut på det här, kände jag. Ja, vad kände du? Redan bra. Det har du fast igen. Vi har massa frågor här. Nej, vi har mest grattis på min födelsedag, så tack så jättemycket för alla grattis. Och så var det någon som var tacksam över dina godnattsagor. Kan vi tipsa om? Tack för den feedbacken. Ja, ja. Ja, precis. Ni... Jag har 10 stycken godnattsagor i meditationsform. Guidade godnattsagor tillgängliga på bland annat YouTube. Så då tipsar vi om. För stora och små, tänker jag. Ja. Mycket många som har varit extrema här. Grattis till extrem. Vad har vi med här? Nej, det var inte så mycket, men det brukar inte vara så mycket frågor. Gott! Det var himla mysigt att ha dig med igen. Jag vet, du ska ju väl ut, om det inte har ändrat sig, ska du ut på nya äventyr. Var det inte så? Nej, faktiskt inte. Det blev inga äventyr. Nej, det har ändrat sig. Det blev inga äventyr. Det blev inga äventyr. Nej, det ser man. Jag blir kvar här hemma. Ja, då blir det äventyr här hemma istället. Ja, jag ska åka till fastlandet en stund och hälsa på lite familj. Men annars så, eftersom jag ändå har massa ledig tid att ta ut, så då tänkte jag att det passar jag på. Gott. Det var härligt att ha dig med. Jag hoppas att du vill hänga med oss någon mer gång. Det är klart. Checka in det när du passar. Det är mysigt.
Tusen tack darling för att du var med, och alla ni som också hängde med oss här torsdag morgon. Underbart att ha er med, och så ha en alldeles, alldeles underbar dag tills vi ses nästa gång. Tack. Ha det bäst. Hejdå. Hejdå.